Det var våldsamma scener i Örebro igår. Polisbilar stod i lågor. Personer stal polisens utrustning, tog deras gasmasker, gick runt med dem, kapade polisbilar. Det var stenkastning mot polisen som försökte mota bort människor i Sveaparken. Liberalernas partiledare Johan Persson finns nu med oss. Johan, ja, du var på plats i Örebro, du är även där idag. Vad var dina tankar och känslor när du såg det här? Berätta för oss. Ja, men det är ju väldigt sorgligt och det är naturligtvis snabbt uppföljt av en fruktansvärd ilska. För det här är människor som bär personligt ansvar för varje sten som kastas, varje attack på polisen, varenda påtänd polisbil, varenda stulen polisbil. Det här är människor som visar med all tydlighet att de inte ställer upp på det här demokratiska samhället. Ta oss tillbaka till igår, Johan Persson. Vad var det du såg på plats? Ja, men jag var ute och gick en lång fredagspromenad med familjen och då upptäckte jag ganska tydligt, eftersom jag bor här precis i området i stort sett, så upptäckte jag att demonstrationen var flyttad hit istället för en bit utanför citykärnan i Örebro. Då mötte jag personer som var här för att slåss. De maskerade sig när jag mötte dem på gatan så att säga. Och sen så gav sig de in i parken. Jag gav mig då hem för jag kände att jag hade väldigt lite att bidra till för att stoppa de här personerna. Och sen blev det som det blev här. Det blev totalt kaos, en krigszon. Polisen jagades, poliser skadades. Jag möter personer här nu, as we speak. Personer som har nära och kära som ligger på sjukhus och polisen. Och de här polisbilarna som är totalförstörda bakom dig, Johan, när du tittar på dem, vad känner du? Jag känner en sorg över att så många människor är så trasiga och så tomma. Jag känner en sorg för de poliser och deras familjer som har drabbats. Jag känner en sorg för alla människor i Örebro eller andra städer som behöver uppleva det här. Det är ett pris som kommer av att vi har en yttrandefrihet som vi älskar så mycket. Och det måste hanteras bättre och då vi måste ha mera kraft i polisen att kunna stoppa det här tidigt och tydligt när det som kan bli ett upplopp blir ett upplopp. Vad är det viktigaste politikerna kan göra i det här skedet? Ja, men hade det varit fler poliser på plats så hade man ju kunnat ramat in de här personerna mycket tydligare. I värsta fall lagt dem på marken med buntband faktiskt. Det hade varit bra. Men polisen måste också ha avståndsvapen som vattenkanoner, pepparkulor och kunna göra andra insatser i de här svåra lägena. När människor kapar polisbilar, kör in dem i andra polisbilar, kör mot människor, tänder på dem och sen försvinner man på platsen. Det här är personer som bara hör hemma under en längre tids inlåsning. Vad ger det här för bild av Sverige 2022, Johan Persson? Ja, det ger väl den bilden av att det finns väldigt många människor som har bristande eller inga värderingar och förståelse för den svenska demokratin. Det är personer som växer upp i det som kan betecknas som en mental istid och vi måste göra en massa förebyggande åtgärder också så att det här inte händer om 5, 10, 15 år igen. Men framförallt måste polisen ha mera kraft, dels personellt men också vad det gäller resurser i form av så att säga, åtgärder att använda eller verktyg att använda som vattenkanoner. Bakgrunden till den här ilskan handlar ju då om högerextremisten Rasmus Paludan och hans manifestationer då. Han tänkte bränna Koranen och hans turné är inte över. Han tänker att fortsätta åka ut i Sverige och demonstrera. Är du orolig för att vi kan fortsättningsvis här se fortsatta våldsamma scener? Ja, men tyvärr är väl det. Jag pratade med kommunledningen i Landskrona nyss. Den här våldscirkusen och galenskapen är på väg dit. Och då har ju polisen där fattat ett annat beslut om att den här så kallade demonstrationen, provokationen eller eländet som vi ska försvara, att man får göra, man bör ju inte göra det. Den kommer ske på en annan plats än i centrala Landskrona. Men borde en sån som Rasmus Paludan få fortsätta med sina manifestationer med tanke på det som skett?
Alltså, vi måste ju stå upp för yttrandefriheten, hur sjuka budskap som än sprids. Det vi i Sverige har, samtalet och demonstrationen, den fredliga demonstrationen som metod för att, så att säga, kanalisera opinion. Men jag brukar säga lite förenklat, för det är en avgränsning till vad som står i lagen att man ska få göra det på en relevant plats. Men i Örebro finns det många gärden, det finns många grusgropar. Det går alldeles utmärkt att stå där och demonstrera sitt hat. Har du någon hälsning till justitie- och inrikesminister Morgan Johansson i det här skedet? Jag har bara en hälsning att det här är ditt ansvar. Justitieministern är ansvarig för styrningen av våra myndigheter. Polisen är en av våra viktigaste myndigheter. Jag välkomnar Morgan Johansson och rikspolischef Anders Thornberg till justitieutskottet. Är det någonting mer du vill tillägga, Johan Persson? Nej, tyvärr. Jag måste nästan gå härifrån nu, för att brandlukten är så stark så man får nästan ont i huvudet av den sönderbrända polisbilen. Det är en sorgens långfredag och en smärtsam påskafton nu.